live show 2023 är det också. Ja. Idéer. Yes. Vi har live. Vi har show. Vi har höst. Det har vi. Det är 90 minuter. Det är 2023. Nej, det, när man ser det så här så känner man att det här, här vill man inte missa. Det kommer ju bli toppen. Just idag är jag stark. Just idag mår jag bra. Jag förs framåt av kraftiga vindar.